Det händer ju att man hör att hora till exempel förekommer, bög. Och det hör inte hemma i hockeyn. Och sexism och rasism, det är aldrig okej. Det ska inte förekomma, det ska bort. Precis som det ska bort i samhället i stort. Hallå där, Kalle Gunnarsson här. VM-brons- och silvermedaljör. Och spelar för närvarande för St. Louis Blues i NHL. Jag har något viktigt att säga dig. Om man vill bli en vinnare, alla Stanley Cup-lagen som har vunnit har en sak gemensamt, och det är att man lämnar ingen utanför. Man får ut så mycket mer av varje individ om alla är en del av laget.